Fashion statement. Dag 3. Snyggt, Erik. Rupa, fort kör rosa. Och fin rupa. Ja, det är vackert. Jag ska ta min pink ladies idag. Allt bra med någonting i bagen. Vad kör vi på idag? Vi tar nog en vit monster faktiskt. Dag 3 då, som sagt, vi ska spela en liten mellanbana idag, inte liksom en topp 50 bana i Sverige riktigt. Den här banan heter Åkargården, ligger utanför Ängelholm. Vi tyckte det skulle vara kul med en liten runda här idag, för vi var nere i Skåne för cirka 14-15 år sedan och lärde golf. Och då var vi på banorna runt här i Ängelholm. Ängelholm, GK, Åkargården, Bjäre, Sankt Arild, Mölle och så vidare. Och vi har inte spelat dem sedan dess. Så vi tyckte att lite skulle vara kul med lite sentimental golf idag. Så vi ska spela en runda på Åkargården då. Får vi se hur det blir. Hål 1, Åkargården. Index 5. Hål 1. Skål. Det är ju buggat ju. Verkar som att det är rätt mycket uppförs och nedförs på den här banan. Så som jag kommer ihåg det, att den spelades runt en kulle. Vi får se. Kort par 4 hål, men det är uppförs hela vägen. Så att det har sina utmaningar ändå. Grabbar, är ni taggade? Ja, som fan. Jag står typ på... Härligt. Vi håller till sop. Bra smäll, var på gurkarna va? Ja. Mm. Ja, en fin man. En bra drive. Ja, tack. Ja, den är bra. Perfekt läge på inför. Ja, tack. Så ligger hon inte förbi finen. Har du spelat för? 10 år sedan. Jag var här förra året också, men det minns jag typ ingenting av. Nej, du var full hela dagen. Jag skulle nästan kunna tro det. Den är bra. Trevlig runda pojkar. Tack så mycket. Tack en fin dag. Bra driv och stöd. Ja, 3 hål spelade. So far. Upp och ner varenda hål. Första hålet rakt upp för backen. Nästa hål par 3. Nedförs. Och sen upp för backen igen. Och sen på fjärde här så är det dags att köra nedförs igen. Lite jobbigt, man får ta sig på sig tröjan hela tiden, för det är inte så varmt, men man blir ju svettig av att gå så mycket, så att det är lite utmanande, speciell bana, men kul än så länge. Slag 2 här. 342 meter mot vind, ner mot en fin double green. Erik har sitt andra slag. Pusha ut den lite vänster. Ja, ligger lite vänster där. Lite kvar att jobba på. Slag 2. 99 meter kvar. Det är en 52 wedge. Motvind som vi kan lägga upp oss här. Rätt mycket green att jobba på.
Ja, den är på green, helt okej. Okay. Ja, synd att jag inte fick igång kameran. Oskar hålar precis ut från bunken för en börd det här. Riktigt skefigt slag. Jag går och plockar upp i boll då. Ja. Jobbig putt, snett upp först. Se om vi kan få putt härifrån i alla fall. Här är, går förbi åkargårdens övningsområde här innan vi kommer upp på tians green. Tänkte passa på att bara visa hålen här på deras övningsgreen. Här är ju normalt. Det här är lite taskigt tycker jag. Det är lite taskigt. Det är precis. Det är vi kallar minigolf. Kom och sätt dig. All right. Då har vi spelat första nio här på åkargården. Lite sentimentalt, man kommer ihåg en del hål. Det var ju trots allt väldigt länge sedan vi spelade här. Oskar har gjort en monsterrunda. Han började med att hålla ut flera chippar. Birdie par och allt vad han gjorde. Så han ligger två över par efter första nio. Riktigt bra. Jag 25 poäng. 25 poäng. Ja. Efter nio hål. Det är sådana där som man är, i tävlingar brukar fundera över. När de kommer in. Om det är handikappmil eller inte. Nej, men Oskar spelar riktigt bra idag. Erik, 14 pinnar. Mm, jag spelar lite sämre. Lite sämre. Det kan vara 12 över par. Ja, något sånt. Något sånt. Precis. Och Johan, du själv också är bättre än handikapp. Ja, 19 poäng på mig. 3 över par. Känns bra. Puttningen funkar idag. Och vi alla har spelat väldigt bra från tee. Ja. Det är utmanande hål. Det är ju inte egentligen ett enda golfhål än så länge som är liksom platt. Där man ser flaggan. Utan det är, det är väldigt, väldigt, väldigt mycket nedförs eller uppförs. Såklart man ser flaggan på nedförshålen. Men det är mycket vind också. Vi har haft mycket motvind på nedförshålen. Så man får ju inte många meter i drivesen. Nej, exakt. Så att, jag skulle gissa på att vi ligger 25 meter kortare idag än vad vi gjorde igår exempelvis på links. Ja, ja men verkligen. Så en hel del vatten i spel också från tee. Ja, ja men det är det. Så gör det inte alltid så enkelt att sluta. Gräset är grönt. Grinerna är tröga men det går att läsa dem i alla fall. Vilket är bra. Och alla är och det är konsekvent samma sak. Och det är ju precis det man vill ha av en golfbana. Exakt. Så ja, men verkligen, lite långsamt, men det är helt okej så länge det rullar rakt liksom. Jag kan tänka mig om man har tur med vinden och det är torrt här och man har tur med vinden en dag så kan man nog skåra riktigt bra här. Många par fyror som är nåbara på ett om man är långt slående. Som du själv? Ja, så det är ganska kul. Jag tycker det är kul bana. Kul, jag rekommenderar att få bara. Ja. Gå inte runt med bärbag. Nej, det kan bli det lite tungt med bärbag. Vi har nog lite väl trött då. Ja, annars är det bra. Exakt. Kul, nostalgi. Verkligen. Kör vi. All right, då kör vi. Hål 10 på åkargården då. Par 5, kort 440 meter ungefär. Se om vi kan göra par. Första slaget, driver. Ja, lite mycket vänster, väldigt safe från vattnet. Vi får se. Står den? Ja, jag har den.
jävligt långt vänster. Över bunken eller? Alright, väldigt få par treer här. Precis slagit ut på 15:e. 100, vad var det? 140 meter. Ja. Kraftig motvind. Helt okej utslag. Här har vi såklart stjärnan. Från 10 så var den precis i riktning. Det är en i princip gimme birdie. Extremt nära första hion. Bra, ja, slag var... också. Och det hade ju varit otroligt psykande för Peter som inte är med oss idag. Ja, missade den. Missade skumpan. Hade missat den. Att vi hade satt den, så gick vi skumpa utan Peter så inte hade fått svaka då. Ja. En väldigt bra slag av Erik här. Började putt på en 4 meter ungefär. Uppe här kom jag. Och jag är pin high, men lite sned. Där ute vid bunkern. Får se hur det här hålet slutar. Nummer 16. Hål nummer 16 alltså. Och jag står här uppe på en höjd och vi ska ut ditåt. Och vi börjar med att Erik slår ut här. Och han slår en rakt ut i fairway. Och den är antagligen superlång. Jag skulle gissa på att han har en drive på närmare 280 meter. 280 meters drive. Erik, nöjd med slaget? Erik säger att han är nöjd med slaget. Ni hör säkert inte det på kameran på grund av vinden. Men... nu Johan på 10. Johan på 16 och 10. Har 4. Vi såg oss precis slå ut från eldtornet. Johan är lite trött, han tar ut oss kepsen och ska slå ett mindre bra slag om 10, men alla är med. Jag ligger här i svackan, som ni ser, inte så långt kvar. Nu har vatten bakom, ganska smal, green, faller ner höger. Ja, det är lite komplext. Vi säger så.
det är bra. Ja, nu går vi emellan. Mycket bra. Helt perfekt. Ja, ah, jättefint. Kan inte slå ett bättre slag här. Bra, Erik. Thank you, sir. Snyggt kastat. Nöjd att vi fick med på film också.